Det låter lite löjligt, för jag hade ingen intresse i kaffe innan, utan det bara såg ut som en kul grej. Så då tänkte jag, okej, jag behöver sommarjobb. Varför inte göra ett sommarjobb som också involverar latte art? Så sökte jag jobb på Espresso House och började jobba som barista. Jag tyckte på en gång det var superroligt. Och tiden gick, alltså tog bara 1 månad typ. Så var jag på koppningsbord. Och det här koppningsbordet förändrade mitt liv. Det här koppningsbordet gjorde att jag bara ville nörda ner mig i kaffe. Jag liksom köpte alla böcker, jag kollade alla YouTube-videos. Jag försökte besöka alla kaffeställen som fanns i Stockholm. Så det var egentligen så det hände. Ett sommarjobb som bara blev till en passion liksom. Ja, det är ju en helt fascinerande historia. Så du knarkar alltså James Hoffmann och Stockholms kaffeställen i en sommar? Exakt. Jag jobbade öppning och sen efter öppningspasset så drog jag till Johan och Nyström, Drop Coffee, fikabaren. Jag drog överallt helt enkelt. För jag kunde inte få nog av kaffe. Och speciellt inte de som jobbar på de här ställena, för de var så otroligt kunniga. Så jag blev ju superinspirerad av dem och jag lärde mig så mycket vid varje besök. Så det var ju bara kul liksom. Det fanns ingenting negativt med det här. Det var en dröm för mig helt enkelt. Härligt. Hur tog du dig vidare sen från sommarjobbet, alltså djupare in i kaffebranschen? Alltså det började då med att jag, som jag sa till dig, jag besökte ju alla de här ställena efter jobbet. Och det gick ju väldigt fort innan folk såg att okej, jag är en riktig kaffenörd. Så jag började, förutom att besöka de här ställena efter jobbet, så dök jag alltid upp på throwdowns, koppningar och så vidare, olika workshops. Och det gick väldigt snabbt tills jag liksom kände alla i Stockholm kan man säga. Och när man gör det, då får man tillgång till otroligt många kaffen. Så det gick väldigt snabbt tills jag en dag klev in på fikabaren och träffade en kille som heter Lakis. Han lät mig dofta på ett kaffe som han skulle tävla med då. Kostade 6 000 kronor kilot och jag fick dofta på det och det doftade som en fruktbomb och en chokladask. Och det är sådana här grejer som bara fick mig att inse att okej, kaffebranschen är liksom så mycket mer än vad man tror. Så jag började helt enkelt bara hänga med folk som var väldigt kunniga inom kaffe och bara naturligt hamnade på alla event och inte för att nämna Stockholms kaffefestival 2019. Det var min första så här riktiga kaffeevent som kändes liksom stort att vara med på, förstår jag menar. 100%. Då har du tagit dig lång väg ifrån Stockholms bakgator till Köpenhamn nu då. Via det så blev du också utsedd till Baristornas barista 2021 om jag inte minns helt fel. Vilken egenskap var det som gjorde att du tog dig ända dit så snabbt ändå? Jag har ställt mig den frågan ganska ofta och det kan finnas olika anledningar för att få den här utmärkelsen. Det är inte som en tävling att det är några regler och sen röstar man efter reglerna, utan det är 100 personer inom kaffeindustrin som väljs ut och får rösta på sin favoritbarista. Och vad jag tror gjorde att jag vann det året är att folk brukar beskriva att när jag serverar kaffe till dem så blir jag så liksom exalterad och hypad över kaffet och allt jag kan berätta om kaffet, att det lite smittar av sig på gästerna. Och jag tror det är den egenskapen som gjorde att jag vann. Jag är liksom väldigt kaffenördig men fokuserar på servicen och folk går liksom därifrån med ett leende, en liksom bra känsla.